Hej, och det här blir en MSP Let's Play till då. Vi ska gå in på det. Ja, men lite till och med. Jag tycker att det är roligare med det här. För Minecraft så brukar bara springa runt. Och, ja. Det kommer inte dröja länge tills jag faktiskt kommer bygga en sak. Även om ni inte gillar det. Om du som kollar. Eller ni som kollar. Jag blir mitt riktigt. Ja. Ny bakgrund. Ett hus den här gången. Det var en överraskning. Oj. En present. En väldigt snygg jacka. Snygga skor. Massa diamond. En massa pengar. En robot. Ah. Rätt så. Oj. Oj. Ah, tillbaks. Vad ska jag göra nu? Jo. Mitt rum. Jag satt dem i taket. Och det blev väldigt konstigt. Du, är du sjuk igen? Tvätta dig. Och så klappar vi dig. Jag vill klappa. Så, mata. Åh, jag är ett stort lyckligt djur. 12 diamonds, ja. Yeah! Gå till mitt rum, ja! Vad fin det nu. Mat. Väx, husdjuret. Köp diamonds. Du har inte med nog med diamonds. För då är inte nog med diamonds. Det är nog fel. Men. Jag är en hamburgare. Vi leker lite. Spring. Så. Vi vill klappa. Vi vill leka. Hämta bollen då, hund! Hämta bollen! Snyggt! Tricks! Matpoäng idag. Nej, du. Eller? Hur mycket kostar det? Är det där diamondpaketet? Utan VIP. Ja, men det är ju slösning på det. Man kanske köper det i så fall när jag inte VIP nu. Eller är det billigare nu? Är det billigare nu? Det är frågan det. Ska jag köpa guldpaketet eller det är mycket billigare nu? Ja, då fattar jag. Okej. Vi måste fixa shopping. Vad ska vi ha? Saker. Vad ska vi ha då? Vi ska ha inget här då. Oj, riktigt fult. Möbler då. Inga bättre soffor finns. Det är ju sämst. Ja. Klädaffär. Vad är det senaste då? Jag vill ha något coolt med VIP. 2 diamonds i VIP och 1750. Om det vill bli så. Aldrig. Neder. Delar. Hur ser det ut? Nej. Inte alls. Gud fan. Skor. Det var ju snyggt. De var snygga. Byxor. De var riktigt snygga. Accessoarer. Fint halsband.
En rik katt. Toppar. Hemskt snyggt. Inte det där en snyggare topp? Jo. Mycket snyggare. Köp. Nej, 9 diamonds. Vad är så kostar diamonds? Eller hette, nej. Det är byxorna. Ja. Sen är det halsbandet, visst. Vi vill ta andra byxor då. En lösning då. Helt okej. 10 diamonds. Beautiful. Inget kostar i diamonds. Jag fattar faktiskt inget om kläder. Vad är så bra med kläder? Ett annat halsband? Nej, jättefult. Dom. Coola. Ja. Nej, jag vill ta bort den. Skrota den. Finns det några coola byxor där? Var de billigaste då? Det är de där. 3,50. Oj, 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 oj. Åh, rik keps. Är den snygg? Nej, bort! Bort, jag vill ta skägg. Är den där snyggare än min keps jag har nu? Ja, lugnt. Jag köper. Tack! Åh, mycket skönare dojor har nu. Vilken keps är skönast? Jag har tre kepsar. Den där är bara ful. Helt okej. Den där. Cool. Skönhetssalongen. $300 för den där munnen. Hudfärg. Kan man ha blå hudfärg? Blumen eller? Det kan vara helt mörk. Det är solbränna. Oj. Så. Ja, det är så snyggt. Mustasch. Det är så himla fult. Den här då. En finner. Jag kan nästan ta den. Ja. Ögon. It's beautiful. Det är du. So beautiful. Oj, jag har verkligen slösat bort mina pengar. Och dyra saker. Flera armeringar. Jag hade 5 000. Nu är jag bara 1 607. Jag måste köpa mer pengar. Så, vart? Jag tar den. Och den du köpte, då fick jag så mycket pengar. Så.
Och hur mycket kostar den? 75. Oj. Och där då? 100. Ja, men jag pausar och hämtar pengar och fixar då. Ses vi sen? Så kanske jag fixat det. Nej, jag lyckades tyvärr inte fixa det. Men vi fortsätter att spela in. Jag ska bara kolla hur mycket det är kvar. Ja, kanske 3 minuter då. Mina betalningar. Jag har köpt VIP 2 gånger, som du ser. VIP-medlemskap, ja. Giltigt till återkommande betalning. Nej. Så datum till när då? Produkt. Silver-VIP-paketet har jag köpt nu. Eller det är det jag har nu. Och brons-VIP-paketet. Och då ser man att det här är grovt mycket dyrare. Men 75 kronor inte mycket. Ja. Ja. Mina betalningar. Aktiveringskort. Bäst pris. Ja. Det första jag köpte var i kass. Det är bara tur, det var bara 1000. Så sju. Nu har jag köpt den här och det var mer. Så den här. Så nästa redskap. Det är den. Och köpt. Bjud. Inga vänner online. Då kan man liksom visa. För att jag är sjuk och är hemma lite. Ja, men starten 1. Så. Om 1 minut. Och då ska det sluta. Oj, vad svårt det går. Spelar in. Men tack så mycket för mig då. Hoppas ni gillar den här videon. Och kommentera, prenumerera och allt sånt där. Ja. Jag uppskattar det. Tack så mycket.